Det här programmet tänkte jag skulle handla om ett kanske lite märkligt fenomen. Bibeln kallar det för den nedbrutna skiljemuren. Som en underrubrik till det skulle jag vilja säga min kristna koppling till det judiska folket och till judendomen. I templet på Jesu tid där han gick omkring så var ju tempelområdet indelat i olika distrikt eller områden. Till vissa fick kvinnorna gå och till vissa fick hedningarna gå. Och så var det lite olika tillstånd. Och till ett av områdena bland annat, dit fick inga hedningar gå. Man har vid arkeologiska undersökningar där nere på tempelplatsen och i områden omkring faktiskt hittat en skylt som deklarerar att det är vid dödsstraff förbjudet att passera den här skiljemuren och gå in på det heligare området som så att säga var på andra sidan. Vid dödsstraff förbjudet. Gud hade under hela det gamla testamentets tid handlat med det judiska folket speciellt. Det var Israel som ledde försoningen vidare genom profeterna, offren och tankarna om en kommande messias. Men bakom allt det här fanns hela tiden Guds plan för alla människor. Där alltså även hedningarna var inbegripna i Guds plan. Den hade under åren presenterats som en hemlighet, ett mysterion som ingen hade fått klarhet över. Men så kommer Paulus och Gud ger honom väldigt speciella informationer om hur det i fortsättningen skulle vara som Gud hade tänkt sig från början. Och jag läser ett litet avsnitt i Efesierbrevet, alltså brevet till församlingen i Efesos. Det står så här. Ni har ju hört om det uppdrag som Gud i sin nåd gav mig med tanke på er. Hur jag genom en uppenbarelse lärde känna hemligheten så som jag redan i korthet har skrivit. När ni läser detta så kan ni förstå vilken insikt jag har fått i Jesu Kristi hemlighet. I tidigare släkten, skriver Paulus, hade den inte avslöjats för människorna så som den har gjort nu genom den helige andes uppenbarelse över den här hemligheten. Och framförallt då skriver han till hans heliga apostlar och profeten. Och det innebär att hedningarna i Kristus Jesus har genom hans evangelium nu blivit våra medarvingar och tillhör samma kropp som vi och har fått del i löftet. Tidigare hade ju allt detta varit så att säga, tillägnat det judiska folket. Men nu har genom den uppenbarelse Paulus har fått så förstår vi att nu har hedningarna gått in och blivit delaktiga i de här löftena. För att församlingen skulle komma till sin rätt så var det alltså tvunget att den måste sammanfogas med det judiska folket. Och för att det skulle bli möjligt så måste det som hittills då fram till den dagen så att säga hade skilt judar och hedningar åt, det hindret måste tas bort på något sätt. Och det är det vi i Bibeln kallar för den nedbrutna skiljemuren. Och återigen så tar Paulus upp det här i sitt brev till församlingen i Efesos. Och nu läser jag några verser igen för att du ska se vad det är som händer. Kom därför ihåg hur det var tidigare. Ni var hedningar och ni kallades oomskurna utav de som kallar sig omskurna. Det var alltså judarna det handlade om. Med den omskärelse som utförs på kroppen med människohand.
Ni var på den tiden utan Kristus, utestängda från medborgarskapet i Israel, och ni hade ingen del i förbunden med deras löften. Tankarna tillbaka alltså till Abraham, Isak och Jakob. Ni levde utan hopp och utan Gud i världen, men nu har ni som är i Kristus Jesus och som en gång var långt borta kommit nära genom Kristi blod. Ty han är vår frid, han som gjorde det två till ett och rev ner skiljemuren. Alltså judar och hedningar, de två, nu skulle skiljemuren tas bort genom Jesus Kristus. Detta skedde när han i sitt kött tog bort fiendskapen, lagen med dess bud och stadgar, för att utav de båda i sig skapa en enda ny människa och så skapa frid. Så skulle han i en enda kropp försona de båda med Gud genom korset, sedan han där hade dödat fiendskapen. Så på Golgata kors så tas alltså skiljemuren bort och de två folken, judar och hedningar, kan förenas till en enda organism eller Jesu kropp. I det jag läste så vill jag fråga lite grann, vad var det för hinder som Paulus här tog fram? Du kanske inte tänkte på dem när jag läste i texten här, och därför tar jag dem ett och ett. För det första säger han, av födseln var ni hedningar. Det fanns således ett genetiskt hinder i hedningens kropp som låg honom i fatet. Vi hade så att säga inte de rätta generna i våra kroppar. Av födseln var vi hedningar. För det andra säger han, kallades oomskurna. Rent fysiskt så kunde man alltså se om man var jude eller hedning genom omskärelsen. Omskärelsens tecken som Gud hade påbjudit, det var ett förbundstecken med judarna, och det här förbundstecknet, omskärelsen, det saknade hedningarna. Det tredje tecknet han tog upp, det var medborgarskapet i Israel. Det var politiskt omöjligt för en hedning att räkna sig som israelisk medborgare. Det fanns inte asyl och sånt på den tiden, utan antingen var man medborgare i Israel och man var jude, eller så stod man utanför. Möjligen kunde man turista, men mer kunde man inte. Och det fjärde säger han, ingen del i förbunden och deras löften. Andligt sett, och även fysiskt så att säga, så var Guds löften knutna till Israel och till det judiska folket. Det fanns exempel tillbaka i tiden där några enstaka hedningar hade kommit till tro. Det kan vi se i Gamla testamentet. Men generellt sett så var förbunden exklusivt tillrättalagda för judarna och för deras ställning. Och förbunden känner vi till, de kom till judarna genom Abraham, genom Isak och genom Jakob. För det femte så säger han att ni var utan hopp och utan Gud. Hedningarnas möjligheter var hopplösa under den situation som gällde så länge lagförbundet var i funktion. I den här femfaldiga raden av hinder och svårigheter så griper Jesus in då för att ta bort den här fiendskapen. Och han kallar den för lagen med dess bud och stadgar. Innan tron kom, säger Paulus till Galaterna, så hölls vi i fängsligt förvar och var bevakade utav lagen tills tron skulle uppenbaras. Så blev lagen vår övervakare fram till Jesus Kristus, för att vi ska förklaras rättfärdiga utav tro. Men sen tron har kommit så står vi alltså inte längre under någon övervakare.
Så man kan säga, precis som Paulus förklarar här, så var lagen liksom någon som höll vakt på det judiska folket. Gällde dem att leva rätt, hjälpte dem att hålla en gudsrelation som var så bra som möjligt. Men när tron kom, då berodde det inte längre på lagen, det berodde inte längre på den typen av gärningar, utan nu var det tro som gällde. Och från det ögonblicket så stod alltså hedningen inte längre under någon övervakare. Och det kan jag ju säga gällde även för juden då. I och med att han blev en troende jude, alltså fick en gudsrelation, så var inte lagen längre en övervakare, utan han levde i tro. Och resultatet utav det här att skiljemuren revs ner, som Paulus berättar om, skiljemuren på, som Jesus tog på Golgata och rev undan. Resultatet av det, säger Paulus, alltså är ni inte längre gäster och främlingar, utan medborgare tillsammans med de heliga och tillhör Guds familj. Nu var vi alltså delaktiga i löftena. Vi var arvingar. Vi ingick i förbunden som Gud hade skapat tillsammans med Abraham, Isak och Jakob. För några år sedan så samtalade jag med en judisk man, en i min bekantskapskrets. Och vi pratade just om skillnaden mellan lagen och tro. Och han berättade för mig att jag köpte en bok, sa han, jag ville verkligen försöka följa lagen. Och där stod allting som jag måste göra. Och jag höll ut en vecka, 14 dagar. Jag försökte verkligen göra allting som stod att jag skulle göra för att lyda lagen. Men efter 2 veckor, sa han, så gav jag upp. Jag orkade inte. Och jag hade då anledningen att kunna förklara vad underbart det är med tron i en människas liv, där inte lagen får vara ett hinder för oss. Det var ju inte så nu att judarna nu plötsligt hade blivit medlemmar, så att säga, i någon frikyrkoförsamling. Att de hade gått över, om man nu får säga så, till vår sida. Utan det var tvärtom så att vi som hedningar hade fått tillstånd att gå över muren, skiljemuren som nu inte fanns längre, som var bruten. Vi hade tillstånd att gå in över skiljemuren. Vi var plötsligt medarvingar. Vi var delaktiga utav de välsignelser som exklusivt hade gällt judarna i det gamla testamentet. Jag ville med de här korta orden och tankarna bara tala om för dig hur jag ser det som viktigt att vi vet den här skillnaden, att lagen gäller inte för oss på det viset nu, utan nu är det tro. Och den andra stora sanningen är, vi är medarvingar till det judiska folket och deras löften till Abraham, Isak och Jakob.